sida mig frågade vem Venus var och riktade emot mig sin blick så klar. Lätt en skyt av rosor över himlen far. Ej, jag låtsas se de eldarna som brinna. Nog tror jag att jag vet, sade Frida efter det, att hon var någon grekisk gudinna. Det är rätt, så jag svarade på enklaste sätt, mycket rätt, mycket rätt, och började på klockkedjan tvinna. Hon måste varit ovanligt välväxt ändå, med en midja lagom smal, med fötter rätt små och med bysten lagom fyllig kring varmen och så. Ja, jag frågar egentligen för Brita, ty hon sa det igår. Du kan tro att det står i journalen, kan ni Venusmåtten hitta? Det måste i mitt öga en molnstod ha stått, ty hon svarade brått. Jag har lett mig, ja du må gärna titta.